också vara lite klurig och ta en chans när det behövs. Så ta och ladda nu med en nagel och starta Lennart femman igen. Välkomna till den andra semifinalen i Vi i femman. Och nu är det gamla bekanta som är med oss, nämligen laget ifrån, ja, var kommer ni ifrån? Ulricehamn. Ja, och er skola heter? Augustinskolan. Och det är klass 5A. Mm. Och du heter? Maria Efraimsson. Jaha, och du då? Rickard Kärrulf. Ann-Marie Sirén. Mm. Hur känns det att vara med i semifinalen? Det är bra. Ja, ni har aldrig förlorat än. Nej. Ni har bara vunnit och vunnit och vunnit och vunnit. Jaha, är det lika spännande tycker du semifinalen? Ja. Men nu har ni ändå kommit bland de fyra bästa i hela Sverige. Mm. Och du vet att om man förlorar så händer inte så mycket ändå. Men ni får ju lite pengar till klasskassan. Ja. Minst får ni? 10 000. Ja. Och går ni vidare så kan det bli ända upp till? Ja, ja, om man vinner får man 20 000. Ja, eller 15 000 om man kommer två. Ja, så är det. Så det kanske inte är så förfärligt viktigt idag, va? Om man vinner eller förlorar, eller vad säger du? Jo. Jaha. Har ni förberett er på något speciellt sätt? Ja, läs på. Mm. Har klasskamraterna varit besvärliga? Nej, tycker jag inte. Nej, fröken har varit lite frågvis, va? Ja. Ja, jag tänker med det. Och du mår bra också? Ja. Ja. Vad var din specialitet, hörru? Ja, musik och... ja, allt möjligt. Allt möjligt, ja. Musik och allt möjligt kommer med i det här programmet. Och här har vi laget klass 5 Siljansskolan i Svärdsjö. Mm. Väldigt varma applåderar den här publiken, du. Ja. Ja. Nu börjar de att bli varma i kläderna, eller hur? Ja. Ja, just det. Du heter? Per-Johan Rosmark. Erik Andersson. Daniel Larsson. Mm. Och ni mår också bra? Ja. Mm. Jaha, hur förbereder man sig för semifinalen? Man läser lite, tar lite frågor och sånt där. Ja. Och så har man lite skoj till mellan varven också, va? Ja. Slappar av lite grann, va? Ja. Ja. Vad säger du? Betyder det mycket det här om man vinner eller förlorar idag? Ja, rätt så. Jaså då? Ja. Ja, ja. Hörru du, hur många var ni i er klass? 14. Jaha. Var det. Hur många var det i er klass, kommer du ihåg det? 26. 26, ja. Ja. Och då kan det ju vara skojigt att tala om än en gång att ni representerar alltså en hel klass, va? Så att de här pengarna vi pratar om, det går alltså till hela klassen. Ja. Det är inte ni som får skoja med de här pengarna, nej.